idag så ska vi lära oss hur man sätter på en grepplinda. Tänkte visa er hur man gör detta. Och vi börjar med den svåraste delen, det är nämligen toppen. Var noga med att få fast den där startflärpen på grepplindan genom att surra fast den ordentligt överst. Sen när man tar sig neråt över knoppkanten här, då är det där måste man dra lite extra. Alltså där drar ni hårdast så att säga med högerhanden som det är för mig här då. På hela lindningen. Inga bubblor där. Det är det viktigaste. Sen fortsätter ni bara att jobba på neråt. Här ser ni den lite mörkare färgen på grepplindan. Den lappar jag över hela tiden så att säga. Så att det är några millimeter som går över där. Det gör att det blir en jämn och fin grepplinda hela vägen ner. Och har man lyckats och inte få några bubblor i toppen så kommer det fortsätta hela vägen ner. Mjukt och fint och inga knasiga bubblor. Sen är det sista där då man, ja, den tar ju slut grepplindan då. Om man vill ha en grepplinda som är ändå kortare så kan man klippa av den, det är inga problem. Sen brukar jag alltid sätta fast den med den här lilla liksom tejpbiten som följer med. Här har vi en XL-tejpbit, det funkar bra med isoleringstejp eller sån här coachtejp som man tejpar fötterna med eller vad det kan vara. Det enda vi behöver ha är tejp för att fästa grepplindan med. Så var denna lindan på då. Då har ni lärt hur man gör detta. Lycka till nu.